Idag ska vi göra den här, en riktig håll käften hamburgare. Det är burrata, det är massvis med härligheter. Men framförallt för att göra den här kickass så har vi en 100-årig vinäger från Modena. En traditionale aceto di Modena. Häng med nu, för det här är svingott. Det är världens godaste hamburgare, jag lovar er. För att göra världens godaste hamburgare så behöver vi högrev, färs på högrev. Se till, om det inte finns, så se till att de mal det i köttdisken. 20, här är 30% fett. Fett är en smakhöjare, så du bara sjunger om det. Så vi behöver bra fett. Vi behöver en olivolja. Naturligtvis från Robertos. Vi behöver... vad heter de på franska? Brioche heter de. En brioche, franskt bröd. Det går med vanligt hamburgerbröd om ni inte hittar, men det här blir mycket bättre. Vi behöver smör, vi behöver majonnäs, vi behöver cheddar, rödlök, tomat, vi behöver isbergssallad. Och för att göra till en riktig italiensk hamburgare har vi också burrata, vi har en balsamico, och för att göra till en riktig håll käften så har vi en 100-årig balsamvinäger. 100 år i den här. Det är svindyrt. Vi kommer på Robertos från februari ha en 12-åring. Och som man säger i Modena, en bra aceto balsamico kan väcka de döda. Så det är viktigt att ha en riktigt bra hemma. Vi börjar med att hacka löken. Eller hacka, vi skär i halvmånar. Och skär dem tunt. Det blir en helt annan smak än att liksom... än om man liksom hackar dem för smått. Utan det här blir härligt när man steker dem. Och så tomaten, curry di buio. Så vi skär dem hyfsat små. Man vill inte att de ska gå sönder. Det där räcker. Åh, vilken härlig tomat. Ja. Ja. Är det bild på mig? Paolo, ja. Vi håller på med videoinspelning. Ja, okej. Jag visste inte att det hade bytt. Så. Vad vi ska göra nu är att vi vill ha sötma här. Det är giltigt. Då har man ju normalt ketchup. Men något som är mycket godare är att vi steker rödlöken. Det finns en sötma i löken. Vi kommer gå in med lite aceto balsamico och lite socker. Och så kommer vi liksom karamellisera den här löken. Så det blir en härlig liksom sötma, men också en syra. Sen ska vi grilla tomaterna med lite olja, lite smör och aceto balsamico på den också, så vi får en smaksättning på det. Och sist drar vi igång med hamburgarna, grillar dem hårt så de får en ordentlig yta, de karamelliseras, blir krispiga och goda. Men vi börjar med löken. Brödet, skulle du inte göra någonting med det? Ja, tack. Det viktiga är brödet. Eller det viktiga, men en viktig grej för att få smaka med. Vi ska grilla bröden med lite olja, lite smör. Oljan gör att det får liksom en högre rökpunkt så att den blir krispig, god och drar åt sig massa härligt fett. Så man får inte glömma bröden. Tack. Olivolja i och så i med löken. Vi går i med lite socker, inte för mycket. Och så går vi med balsamico. Och så reducerar vi bort lite vätska och steker ihop där. Olivolja. Där vi går på. Så vi har en härlig yta på de här. Och att de suger upp lite fett. Kolla, mums. Och nu ska vi göra det här till en 500 kronors hamburgare.
100 år. Jag tror jag betalar 12 000 för en flaska. Försiktigt. Jag tror tyvärr att det vart, eller tyvärr, det vart en 1000 kronors hamburgare istället. Vi går in med olivolja. Klick smör. Under tiden formar vi hamburgaren, och här vill vi inte trycka på dem för mycket, utan vi vill ha luftiga, härliga hamburgare. Så att vi formar dem runda, men försöker behålla liksom luften. Och grejen är, de kommer nästan falla sönder vill ni ha dem. Men vi kommer binda ihop dem sen med osten. Så att vi går i. Kolla, de håller nästan på att falla sönder. Men vi har dem luftiga och härliga. Vi vänder på dem. Vi ser till att skrapa loss. Och så försiktigt klippar vi den. Och sen går vi på med osten. Kommer lyftet. Så där, dags att börja montera härligheten. Vi går på med tomaten. Vi går på med den här härliga karamelliserade löken. Och på toppen, för att toppa allting, burrata, som vi liksom kommer trycka på allting så den liksom smälter ut över hela hamburgaren. Och sen drar vi en kniv i det här och sen är det dags att käka. Så har du majonnäs? Jo, nej, det sa jag inte. Mm. Ska vi ha majonnäs? Ja. Ja. Varför säger du inte det? Jag glömde. Majonnäs. Okej, okay, förlåt. Du som är med i Mensa, jag glömde. Och så burratan på toppen. Och sen är det dags att käka. Får jag äta nu? Får jag äta den? Ja, men jag vill säga, jag är klar. Jag vill äta. Ja. Kan jag äta? Okej. Tack. Är det stora problemet att få in den i käften? Eller kanske för er är det ett problem? För mig är det inget problem. Jag har jävligt stor käft. Åh, jävlar, jag blir okej. Ja. Den är världens godaste. Och ni kan ju naturligtvis göra det här utan den hundraåriga liksom vinägen. I februari nu, 2020, kommer det aceto balsamico. Och en 12-årig vinäger på robertos.se. Klicka här nere, det finns länkar och allting till det där. Jag sänder iväg med en grande basho. Det blir kladdigt. Prenumerera på kanalen. Tryck på den här liksom plingan så att ni blir påminna när det kommer. Och nu ska jag käka. Och det här är inte dig, det är ett käk. Det här rinner.